Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja, grattis Örebro. Jag tycker det är en ganska jämn hockeymatch. Jag tycker vi börjar bra. Nöjd första halvan av matchen. Sen tycker jag vi tappar lite konceptet när vi hamnar i underläge där vi helt plötsligt börjar och spelar lite stressat och vårt passningsspel blir mycket sämre. Hade varit glad om vi hade fått nöja oss med ett målsunderläge efter andra perioden. Men det, vi får ändå den här 3-2-pucken i sista och får lite att gå på. Men även där tycker jag kvaliteten i vårt spel med pucken är lite för lågt. Så jag tycker inte vi testar Örebro fullt ut. Sen har vi lägen såklart och vi gör en push och det är inte fel på, inget fel på ambitionsnivån, men just den där kvaliteten i spelet med pucken har lite att önska där andra halvan på matchen. Så att, ja. Tackar. Ja, jag håller nog med Claes i att Linköpings start var betydligt bättre än våran. Jag vet inte om det är eller sista matchen mot Skellefteå där i lördag som att vi har en bra prestation men inte får någon poäng. Lite nervöst i början upplever jag. Men Linköping tar tag i det, styr matchbilden. Sen efter 10 minuter så tycker jag att vi börjar komma igång och varva upp och få lite längd på anfallen. Skapa ett hårt tryck ändå mot Linköpings mål. Kul att göra mål i PP. Väldigt viktigt för framtiden också att få igång ett både starkt PP och PK. Tycker påminner lite grann om andra perioden också. Ungefär som första att Linköping har några bra byten där för att sen att vi växer in i matchen. Och jag tycker tredje är väl ungefär på ett liknande sätt. Jag tycker ändå vi bevakar slutdelen av tredje perioden på ett bra vis. Och jäkligt skönt med 3 poäng. Leo Karlsson, första poängen. Och så ser vi honom dagligen. Vad kan du göra honom? Ja, en gudabenådad hockeyspelare och huvud på skaft där ute. Men han gör det bra. Ambitiös kille. Gör ett väldigt fint mål redan från spelvändningen där med pass in i mitten, flytta ut på kanten, gör en frånvändning och så komma in där. Så det är ett klockrent hockeymål där. Så kul. Ja, men han är jätteduktig. Lantosis debut, vad säger du? Ja, pigg. Börjar väldigt bra. Sen han kommer ju in idag och bidrar med det vi hade hoppats på. Kreativitet och bryta mönster, lite fart. Jag tycker han hjälper En och Gibbons i det spelet och skapa lite mer målchanser. Så att ja, en bra debut och om det är första matchen och det blir bättre och bättre därifrån, så då kommer jag vara nöjd. Du ändrar lite i kedjorna i sista perioden på Jum och Block och sådär. Vad känner du att du fick ut där du ville av det? Eller fick ni inte eftersom du inte vann? Nej, jag vet inte om vi fick ut så mycket, men vi kände att vi inte fick ut det vi ville innan i alla fall. Och någonstans för att lätta lite. De vill jäkligt mycket och frustrationen sprutar ibland. Så då kände vi att vi lättar på det trycket lite grann och låter dem få kampera med lite andra gubbar. Så att ja, vi hade ju gärna... Hade de gjort 2 mål till där så då hade vi fått ut vad vi ville. Stefan, mål i powerplay då också. Någonting som ni verkligen har slipat på under veckan här. Vad säger du om den lilla varianten som... Ja, det vet jag inte om det var någon variant direkt utan det var tek, men det, där ser man värdet av att vinna tek. Tekningar för ett offensivt vapen, lika väl som det är viktigt att vinna det i PK också. Så. Nej, men det är någonting vi behöver vässa till och sätta vara på chanserna där och inte spela bort tiden bara. Utan vi är glada och uppskattar målet idag, men vi behöver vässa på det ännu mer. Vad behöver ni göra? Ja, framförallt skapa fler målchanser, skapa tryck i anfallszonen, att bygga, prata eller göra det vi pratar om både inför matcherna och göra det fullt ut. Hur viktigt är det att ni tar en serie här? Resultatmässigt så har ni kanske inte fått den start som ni har önskat. Men nu kommer ju även många matcher här på. Ja.
Nej, men det är kul med matchen nu. Och visst, jag resultatmässigt kanske inte speglar prestationen som vi har haft i början. Vi har spelat bra stora stunder av matcherna tidigare, men har inte lyckats förvalta det på tillräckligt skickligt. Men det är ändå en boost för självförtroende att få vinna. Den kommer att vara en tuff serie det här, och det är vi inställt på. Nu kommer vi utvärdera den här matchen ikväll och inför träningen imorgon, och så gör vi bokslut för den, och sen så tittar vi inför torsdagen. Du var inne lite där på Leo Karlsson. Liksom. Du har ju jobbat med väldigt många talanger genom åren i Skellefteå. Du skulle liksom ranka Leo jämfört med liksom... Ja. Nej, men han är spelskicklig, jättebra. Han kommer ha en ljus framtid om han fortsätter jobba så här hårt som han har visat tidigare. För hockey-IQ:et är väldigt, väldigt högt, men det är svårt att jämföra mellan olika spelare. Så där, men en riktigt, riktigt bra spelare kommer det bli.